bubblarna för idag, ja, det är Plaid. Den här aktien har ju presterat väldigt, väldigt bra. Sen har det varit lite diskussioner, bland annat om att vd har sålt. Men han har ju sagt att han ska inte sälja, så det blir mer än 10% av sitt innehav. Jag tycker fortfarande att Plaid ser väldigt intressant ut, och så länge vi ser att vi har den här stigande trendkanalen intakt och inte punkterar den i samband med rekylerna, så ser rekyler ner mot den här nivån som är intressanta. Just nu så är det kanske inte så där jättebra potential upp mot det här tuffa motståndet strax under 70 kronor. Så att jag tror att man gör klokt i att vänta på rekyler eller utbrott med väldigt starkt tilltagande volym. Så fortfarande intressant, fortfarande positiv underton, men som sagt lite kortsiktigt överköpt kanske.